Ja, så var vi datter her vi 17. halvfinalen i mannen. Jon Johansen og Olav Ellingsgaard. Jon hever røytet her før. Han som sagt, han var førjemester i 2016. Han kom rymlig lengt i 2018, men i fjør så reg Jon ut langt og i 16. parsfinal møter Ona Årsting. Det må altså bety at Anna og Taimon ikke lever opp til siden av ta. Og det har vi jo sånn vi er grom. Men Ona reg så ta at han nå møter Peter som enda vil gjøre før, men nå han vekk. Så Olav har ikke vært i Heson Høpen og i Eimarsleitje. Han har vært i 4 år vi alltid tar vi var her inne i eisen. Ta kom han Esmar i halvfinalen og i Toimarsleitje og Olav vil jeg si er den mest en spelare som rycker väl till Toimarsleitje. Men nu är han så i Eimarsleitje och han är väl tryckvärd det. Han har fått att vad detta har blivit till. Vi vet att bara att Olav vinner öjliga. Ja. Han går ser högt på i vändning. Han vinner bägge ensamadler och vi fäller in i Foglafyr och till mesta spårning till Olav och vi om nervar och omstöver annars. Pura voice. Som du säger, ta sen ensamadler ta klarar han sin drakor. Ja. Olav är en ta han slottar frivis och själva räcker omättliga väl. Så att han klarar det och en sorglig sted. Ja. Så han klarar att hålla omstånden och sig väck från och bara fokusera på skivorna. Akkurat. Ja. Och sätter i överraskande att han är kommit alla vägen. Ja, är det. Och han har inte näkan. Han var och bara i samma bolche inläggande. Här Jon vann bolchen och Olav blev nummer 3. Och Jon har haft en trycka vi här till. Han har inte varit hötter i nökerna så någon koptis någon här till men Olav är en tinkel men han nu är han i Jon 40 störst Jon nu är Olav vet du men Jon är här 115 kicksa 15 här så får han inte lucka. Så ser Olav nu spelar sig ner och spelar sig gott. Ja, gott här. Det kan han sagt hans. Vi kan ju upptrippla mer här så det han spelar sig ner också som kan brukas. Ja. Ja. Olav kommer väl. Olav kommer väl gångt att man tripplar början. Ja. Och nu kickar Jon center. Och jag kan släppa pröva. Hade det Nej, hade så Olav kanske ja. Hade det kanske nerver ju och kanske är han bara inte uppsatt och det vet inte men 2,5 Olav det får det så tjän. Jon Per som möjliga nattor. Nej. Bara är ganska synd trillvande i ny spel som vi kallar det men 2 till Jon nu så nu ändrar upp. Yes, där var han. Jag tog han. Han borde kanske inte släppa bra om jag var värre synd. Nej var det. Ja. Men jag har det varit så snett ut där vi är som 6:an och 2:an så Jon. Katarina var det kört. Ja. Nu ska Olav bara spela sig höjtan och komfortabla. Det är det som är. Det var så sätt. Trivas väl just här. Ja. Ja. Det har också varit så blåst tja Olav. Tog här han har tydlig ävner att spela så det är inte allt kom så länge som han åkte bort. Det är så jag sett här Olav är utlägget så det var inte någon skandal att han tappade sätt men han kom helt ner och lugnt. Väl läckt att han börjar vi. Ja, helt säkert. Nu fylls det här. Kan lugga lägga träet att Olav har nog snägare. Nej, vi har fast här. Ja. Som är kommit om man här nu. Ja, hör man. Ja. Jag hör man nu kommer sin bara Louis och Oskar fjällen nu då. Sätter ganska center ega pressa av men kanske det gör bättre. Det kan sig vi ska bo vi. Det kan sig vi ska bo vi. Ja. Det var så mycket gott kast. Jon kastar och jag tror det ger Olav för så ett ice. Ja. Tar då man bara väl att han spelar kött. Nu börjar han snacka med sig själv och så där det ganska. Jag som inte ser det enaste ord och inte så att omga min och inte närka så är det alla som mera
visar uttryck. Ja. Så far och påfart att det inte gånger och knudrar nävan här där gånger vi. Ja. Olav är öliga Oscar vidanlig. Ja. Inte stöder hemma vad det vant han har haft de flesta vissar att lugga. Ja, det nämner det. Han är chansen att lucka det, vi kan färt vart där. Det är mycket. Men nu är han ett målande bättre till efter Jon. Att det är högt till att lucka, du ska alltid ha vart där. Han färdig den första så var det Olav bara med släpper åter. Vad det ska vi Olav för att ge ut där flesta för att se sig han där för något kanske. Jag tror så kunde först med Olav inte för att första. Nej, han för att hästen vi fjärde efter. Men för han inte. De flesta andra för att första vi var säkra på att han är bolländan. Han för till trippel och här trippel. Akkurat. Det han ställde inte chansen. Så nu är Olav tror jag Olav chansen. Ja, du sa det bara 20. Han är nu Olav vara kallt. Oj. 15 alltså ja. Han är nervös här. Ja, det är lätt väck sån. Han är överskav omsorg. Han överskav omsorg. Han knallar och kan det förstå. Ja. Att det är nog månader att han är överskav. Här möjligen här tänker han inte. Att det är ganska månader med det. Jag har provat ofta för att vara nutcher och kanske jag vant att komma så lätt. Ja. Ja, han har ju inte kan lämna med som är varje han är ju barror och i 8:e personalen en sajandist. Ja. Bara en förvan toppspelare som vi säger och tar ända och tror ju kunde bara lucka och alla vann förra tror jag. Ja. Och så fick han Peter Thomsen att han var till som är verande förra mästare. Att det är sajandist och att det var Olav förra tror jag. Så han har haft en tunkan vid till finalen men det vill klara att leva upp till det. Ja. Han måste sluta. Ja, han har fast för sin sikrarna av vänner med Jon över väldigt trycker i sin distan och så spelade ju kvartfinal i Trumans vi Jon och Arven. Så han har alltså haft det med Olav Richard spalt det. Jag vet inte om det var just Moon för Jon. Vi klarar oss inte vi tappade och han säger nu är akkurat. Det var alltså side distan men jag borde inte avska Jon nu till det långa gålet så igen. Ja. Nej, vad skulle säga. Nej, jag tycker inte det är Nej. Du känner Olav väl, jag känner ju Eisen Jon väl. Vi kommer att samma fälla bara och spasta. Samma li, lunch och spast. Trummas like samman efter det kappingar. Jon ska vara öliga fokusera och så spela han ordentligt väl. Och han ska släppa spela kött. Ja. Jag vet att de damer inte spelar mot en spelare som kastar sig. Nej. Uthållen trippa att han vill så hårt. Olav har så för att ha tempo att ta fettler och smagen så jag och det där. Ja. Olav är nämligen att han som dama väl eller rättare sagt han fick öliga väl vi med oss spelare. Ja. Han har inte det att som just som nu manglar de ju. Ja. Nej, det kan helt ske. Nej, han fälter ofta vi mouse-spelare. Han har inte det kunska vi att vissa mouse-spelare dammar väl. Höra rytm så tar han tempo i av. Nej, han fälter ju in. Ja, han fälter vi, han var inte shout. Nej. Nu får det så ju man tar det att sätta nu så vi får sen där spänning ju. Ja, kom nu. Det är väl live men det är färdigt. Ja, det kan du. Ja. Ja, nu var Roboy på väg. Ja. Nu är vi och han är utlägg alltså. Vi känner igen nu. Ja. Att det var säkert gott att komma igång John. Han hade sett i 80 han förde det att man vet. Ja, 8 ja. Som du har hört här Albert så kom Louis Askåar när. Ja. Han häver en 23 och Eike Askåar. Ja, aldrig här fyllt det sen det vi fått att när landslaget var liv i fotboll så. Ja. Det var ju det var kappas i hitjar vi där vi där finns ju fler hitjar att han hade sin liv och det finns ju mer folk in i här i höll att han. Just så. Ja, i stånga tror jag Jon Atlasar ändå det stabil. Han Atlasar är så final vad det jag maktar. Jag i stånga lut. Han säger att han har chansen. Ja.
Ja, under ofta haft han troblagan att alla pojlarna nära det vänster ändå 5. Här har inte han över det. Nej. Han har spalt rymliga väl och man svingar sig till först och för 1-4-5 men och det här var stora troblagar jag nämnde att alla färd och vänster ändå 5. Det frustrerar mig för vite. Det är klart. Så svarar alla rätt. Ja, där får man det gå tripplar. Ja, där får tripplar, men hvis du hickar efter så är det akkurat som att Olaur är sönder bojstå. Ja, det kan gott vara. Att han räcker inte för Jan här. Nej, det kan gott. Det kan gott vara. Och han är öjnat. Ja, han är nog räknat sig till och från dubblar nu till 6-3. Ja, så man ser ju Jan här. Ja. Öjla gott spelning. Du kan rulla på ett ordentligt kast. Ja. För lägga press på. Det är inte snack om. 5-4 det är minna läge här. 6-7 så kan släcka luckan. Vad är Jan med 6 på där. Ja, det tar. Allt det här är inte lagt an det Olaur. Nej. Ja, 4-3 till resten gjorde han helt inte. Han var inte släpper att han är kanske synd mer. Ja. Synd mer det giltigt på. Han bjöst inte över. Nervös för yes. Ja. Nu ska jag ta. Ja, nu ska jag bara ta det. Ja. Det ger han helst. Får inte så ja, nu får inte så ja. Nej, det vill inte ordet så. Nej, alla så att han går och sätter med vinna. Ja. Han ska Olaur ta chansen nu. Ja. Olaur Så är det Moira som man säger klävarskapet kör Jan halter än donaskap kör. Ja, detta sätt i 80 år, där som Olaur 80 till Johan. Han fick inte trippeln så släpper Jan natten, men han kommer ner då 2 och inte damer då right. Nej. Och inte damer annars är det en på innanför så då mist kastet. Ja. Ja. Jag släpper inte gå till nästa dag och då. Så ska vi till här alltså först. Ja, men han fick han. Ja. Ja, det är men kommer standa lunch vid dubbel 2 och då vi och då alla rätt längt utanför line innanför bana V och så. Så blir man irriterad av sig själv. Nu må Olaur lugga som. Ja, nu må han tacka sig. Olaur Røyne sjåan det utasam, men han vill nog inte skuffa om man tar på den distan. Det är vant inte han ta där och börja vant att komma så långt. Det är också inte vi. Nej. Jan har satsat på att komma så långt. Han är sitter där nummer 3 ja och han har inte kommit sen någon utan sitter nummer 3 och tränar så helt och ja. Han heter T.J. Meyer på allt jag rör ut nu en han ser sig kanske en chans att det tror jag att hinner bara som sitter om för ända vi så må helt. Ja. Just så. Ja. Det skulle kanske Olaur kanske sätter utnyttja att han är vi på ett ja, och spalt mer för. Och sätter bollen mandat. Ja. Och han inte tror att Olaur. Nej, som sagt. Nej. 36. Kusiras inte ovanta mandat. Där bollar han är strust vid och avvis det häver han. Ja. 45. Ja. Nu ska Olaur göra ett gott kast så häver han chansen här om han. Ja, för han är trippel nu så är det bara nu. Jag fick han här nere, ja, först. Ja. Så nu är kanske kan lucka och bara är härom, ja. Kan Olaur nu gå sig släppa sig ner om 120. Spela så penny. Klarar jag så jo, det klarar jag, ja. Men att 122, det blir så under tiden, det kräver en boll. Ja. Råknar vi. Jag håller rätt i maten här, era färre till Archan, vi 2 minuter första bollen. Ja. Jag kunde inte förstå på det, Olaur för 20 år, det huxat det, ja. Han är, Olaur här, så utdrockningen sitter inte i hötten till Olaur på samma måte som nu. Han spelar inte mer, så vi spelar inte kommer nio. Ja. Det är det. Ja. Men det är akkurat här är att Jan var så nervat där var. Tack. Ja, hade en mycket tal här i nyspel. Ja, Jan är inte no trick på akkurat. Jever Olaur Mulligan som inte borde finnas. Ja, Olaur Mulligan. Nej, nu var det inte Olaur Jever för Malfjärs. Nej, jag tänker helt inte. Helt inte. Ja.
Så var det Jon att det får fjärs. Han kan för att trippel 8 och 20 efter han kan för att trippel 14 och 23 efter. Ja, han är toppen efter och för att jag är inte alltid så nämt att lucka. Nej. Ja, för handa med så trusch och 4. Ja. Nej, nu ska Ola tacka. Nu ska Ola bara simpelt Nu ska Ola tacka. Till hon ska snacka om. Nej, de touch. Det är inte. Ja, väl. Vi kan ju. Ja. Han knyter ner va. Så här han utlägger attraktivt, men han klarar inte halvt utlägg. Så bråda kon annan att vinna. Så får det så. Så det har så här Oscar Fält kommer så bättre vita alla vet nu. Han har några fjäppar. Ja. Alla är ut. Ja. Och du ser man att han spaltar sig av utlägg här en så vanlig kast. Ja, det gör han faktiskt. Ja, men nu får det så jag gör. Hvis jag inte färna kan helt så är det ju skandal. En skandal här för någon men Ola ska inte spela på andra platsen och Och nu får han Nuja. Och det har spalt hela distriktet Nuja nästan. Det här bra. Som är öliga bängde för skifte Nuja. Det har aldrig skott om där i räka 20. Ola skifte vanligt och spelar långt i hela distriktet i Nuja. Ja. Och nu får det så att man för att nu kan att det bara en gång. Nej, det grupp heter så ut. Ja. Nej, det går inte. Det short. Det är inte gång ner. Jag hade den där var center. Ja, vi får så att det är det ser inte tatt där. Nej. Nu ska Ola ställa på en score och ett läge. Ja, det är naturligt detta sätt igen. Ja, nej, Lukas mycket väl. Jag för störst Lukas när jag var där och kom ner. Ja. Ja, för att du nu kan och färd trippel där så ja, så borde man kanske vi. Jo, han hänger då. Ja. Det kan ju hjälpa för att ni först. Först så en trippel så bara att hänga ner där. Det täller bara 5 minuter till utan alls det inte. Hvis du får det trycka med på. Ja, för tror jag där sitter där och mot två där så flakrar runt alla ställen så ta ett här. Så stå. Det vill nog tro att Ola kommer ner och han kan lucka vi men det är aldrig själva sannolikt att Jon Lukan drar så kan hämta men att det var ett för slakt helt tror jag. Nu kräver han hjälp med la. Han kräver att Jon Thomas så ska han faktiskt där ja. Jon kommer ner och montra och Ola ständer han är bara kommit allt sättet ner faktiskt. Han blir nej, jag ser det. Nej, det är inte så. Jag vet inte hur det är. Vi ska inte som man är nervös. Men vi ska inte nervös. Man är att vinna. Ja. Vi gör 16 efter nu. 88, han 16 efter. Det skulle vara det. Ja. Nej, det är inte men det ska vara lov att inte täcka massor. Ja, han släpper att. Minst ena för. Minst ena. Ja, nu fick han trippen. Så släpper vi om det går sig ena för, men kanske inte mer än det. Ja, det får lite vi här. Han släpper faktiskt för att. Det var inte Jon. Han ser att skottet ner. Han var inte släpper för att. Ja, han sitter tatt här. Men det är snart. Nej, det stämmer inte. Det var bara prova att steg. Han ska göra det utanför. Ja. Det är inte knuskur. Det ska vara roligt. Nu får han hundra och... Nu är det så att jag Jon ger i dubbel 2. Han flög han. Han tog han? Ja. Det var någon kamera som förra efter dubbel 4. Han manglade alltså. Han manglade dubbel 2. Ja. Så nu ska Ola vinna rest. Ja. Men vi det inte mig allt ner så är det bara läckt under där för finalen. Här är låg 2 för 4 och 4 också. Akkurat. Och jag vill också påstå att det är under till det äkna mig alltså. Ja. Bara och ja. Där och ni vi. Så här är det helst talan om att sätta det av nervositet. Och att det att du tar man hygge det mer i en nästa så. Hvis du först skramlar ner efter så det är jävligt tungt att komma upp att. Ja. Det skulle näcka tripplar till att hålla sig upp att. Du ska bara kicksa 2 kastet lutching så skräpar du kött ner. Akkurat. Och Jon ser ut att ha ordentligt. Ja, vi har många hundra fortsätta sig ända. Inte här, vi har sett flera i salen nu bara kan spela. Men vi har inte känna kan här och paddla jobb. Nej. Det var det inte. Det är inte alltid vi får sån där. Det blir att jag spettar och kör på och spelar inte lika frukt ganska. Jag vet inte.
Men det är inte fortsatt kommer lägga den. Det är andra med lista vi skriver på att det komma och det är inte 5-6 så är Ja. vi lägger den. Men ja. Jag kan ska ta det här nu. Ja, jag ser bara runt alltid. Så nu har vi det. Kanske han är nekvar. Ja. Tysta poilar som det ska väl illa till vi känns det. Och det är 1-4 det är inte någon oat det alla till. Ja. 1-4 att han också en gång nog till Ola att komma ner och lutsa en gång. Där också gick vi. Så nu får vi det så ja. Jag är glad vi ska vinna den ner. Det vet jag. Och det kan första på. Och det kan första på. Ja. Första på ja. Ja.